Hej och välkomna till Veganariköket. Det här är en serie i tre delar där vi lär känna vegoföretag och profiler lite mer på djupet. Och så lär vi oss en ny rätt också. Hej, välkommen Samira. Till Veganariköket. Vad roligt att ha dig här. Du har ju varit en vegoprofil. Du har liksom både syns i Facebookgrupper, hållit i matlagningskurser, men nu jobbar du faktiskt för Fries. Och vi ska prata lite mer om dem lite senare. Men jag tänkte börja med att fråga, vad ska vi äta för gott idag? Jag tänkte laga mango currygryta med ris till och en jättegod bönsallad. I mango currygrytan använder jag kikärtor, Fries chicken style strips, passerade tomater, havrebaserad grädde, zucchini och broccoli. Och även mango currykrydda. Ja, så vilka är Fries? Det är egentligen ett företag ifrån Sydafrika. Där familjen Fry, Debbie och Wally Fry, startade när de träffades. Debbie var vegetarian. Och Wally blev mer och mer intresserad av att äta mer vegetariskt. Och började experimentera med olika köttsubstitut. Så det är egentligen det som grundade dagens Fries Family och alla produkter. Då häller vi chicken style stripsen, zucchini, kikärtor och broccoli. Fries har ju funnits verkligen jättelänge, men är det någonting särskilt ni står för? Vi vill ju göra det enkelt för alla att äta mer vegetariskt. Oavsett om man väljer en dag i veckan eller alla dagar i veckan ska det vara enkelt att byta ut proteinet och det ska fortfarande vara väldigt gott. Så Samira. Och om du har några guldtips för alla de här personerna som deltar i Veganari nu, om de vill fortsätta vara veganer efteråt, eller äta veganskt efteråt, vad skulle du säga är bästa tipsen? Mina bästa tips är att man byter ut proteinet mot olika vegetariska alternativ, så man kan fortfarande äta sina vanliga favoriträtter. Och sen att man kollar upp hur utbudet ser ut i lokala matbutiker, hur restauranger har det på menyn. Fråga gärna, de brukar vara lyhörda mot sina kunder. Och sen att man gör det till en kul grej. Att man kanske tar med en vän, bjuder andra på middag, testar olika recept ihop. Då kör vi lite sallad, lite babyspenat, körsbärstomater, lite svarta bönor, gurka. Och en vinägrett som jag har gjort på äppelcidervinäger, rapsolja och salladskrydda. Så där är Samira, men gud vad mumsigt det här ser ut. Tack. Jag tänker att smakar. Ja, och jag tänkte tacka av dig för idag. Vad roligt att du kunde komma hit och berätta lite mer om Fries och nu får vi hugga in.